står jag tillbaka och nu till helgen har vi en pay-per-view-gala som väntar. Det är UFC 236 och den här gången kommer den gå stapeln i Atlanta. Och det här matchkortet är speciellt. Vi har två hela titelmatcher. Det är två interimbälten som står på spel. Ena i lättvikt och den andra i mellanvikt. Jag tänker leverera mina speltips för de här två matcherna. Och oddsen som jag kommer att presentera, de är hämtade från Unibet. Med det sagt så går vi rakt över på huvudmatchen för den här galan. Och det är en match om interimbältet i lättvikt. Khabib Nurmagomedov som är mästare är avstängd och kommer inte kunna gå match förrän sent i höst. Så i hans ställe ska då fjärdeviktsmästaren Max Holloway utmana eller tävla mot Dustin Poirier om det här tillfälliga bältet. Max Holloway har alltså en chans att bli champ, double champ. Alltså mästare i två viktklasser. Och han har ju faktiskt rensat fjärdevikten och har 13 raka segrar bakom sig. Dustin Poirier å andra sidan tävlade i fjärdevikt under många år men nådde aldrig riktigt fram utan snubblade på mållinjen ett par gånger. Och sedan några år tillbaka så har han flyttat upp till lättvikten och där har det gått mycket bättre. Han slipper banta, han är större och han har också blivit en mycket smartare fighter. Max Holloway och Dustin Poirier har ju mötts tidigare. Det var i Max debut 2012, alltså cirka 7 år sedan. I den matchen så vann Poirier på submission och det är kanske svårt att dra för stora växlar från den matchen, men jag kan ändå konstatera att det är Poirier som har fördelen när det kommer till grappling. Den saken består. I övrigt så blir det svårt. Dustin Poirier är den fighter som slår mer 100%. Han går mer på avslut och har mer kraftfullhet och aggressioner. Medan Max Holloway gillar att röra på sig. Slå kanske 80%, 70% men slå mycket. Han är en av få fighter som faktiskt slår mer för varje rond som går. Max Holloway har ju gjort det väldigt bra. Han har ju slagit Jose Aldo 2 gånger och i sin senaste match slog han ju Brian Ortega en helt makalös insats. Många menar att Max Holloway är den bästa fjärdeviktaren någonsin och jag är inte riktigt där ännu, men jag förstår argumenten. I den här matchen så kommer det handla mycket om Max Holloway. Kan han stå emot Dustin Poiriers brutala stil, brutala slag och hans aggression? Max måste hitta sin fotrörelse ganska fort och han måste pricka och han måste få den här matchen att passera tredje och fjärde ronden. För det är då han kommer att kunna nöta ut Poirier som inte förväntas ha samma kondition som Max har. Tittar man på vad spelbolagen tror så tror man ju väldigt starkt på just Max Holloway. Och det kan man ju förstå i och med att han har varit så dominant som han har varit. Men det var i fjärdevikten. Nu är en ny viktklass och Dustin Poirier har ändå vunnit över just Max Holloway även om det var 7 år sedan. Jag tror att Dustin Poiriers chanser är bättre än vad oddsen är. Och jag tror att han kan nog sätta Max på bakfoten. Han kan sätta press och han kan nog träffa honom med en och annan av sina väldigt tunga slag. Kommer matchen ner på marken då är det ju stor fördel för Poirier. Så att ett spel på Poirier, det är mitt tips. På Unibet så ger det 2,80 gånger pengarna, vilket är väldigt, väldigt bra. Nästa match i rakning, det är också titelmatch om ett interimbälte i mellanvikt. Den står mellan Kelvin Gastelum och Israel Adesanya. Den riktiga mästaren Robert Whittaker är ju skadad och kan för tillfället inte tävla. Och därför har UFC då valt att sätta ihop Kelvin och Israel om det här bältet. Så vad kan vi säga om den här matchen? Vi börjar med Kelvin. Det är en fighter som egentligen är en brottare i grunden. Han har ju tävlat i vältevikt men klarar inte bantingen och klev därför över till mellanvikt. Där han har gjort det väldigt bra. Han har bara en förlust i mellanvikt och den kom mot Chris Weidman. Kelvin Gastelum använder sällan sin brottning mer än att försvara nedtagningar. Det är boxningen som har blivit hans absoluta stora fördel i sina matcher. Han har väldigt bra boxning, han är snabb, bra timing och har en riktigt, riktigt bra vänsterkrok.
Israel Adesanya då? Ja, det är en helt obesegrad fighter. 16-0 har han. Han kommer från kickboxningens värld, där han också var en elit tävlande. Men sedan han gick över till MMA har hans namn helt exploderat. Han kom ju in i UFC för lite mer än ett år sedan och han har redan 5 raka segrar bakom sig. Nu mot Kelvin så förväntar sig många en matchbild där Kelvin kommer pressa och Israel kommer att röra på sig och försöka pricka och vara så oortodox som vi är vana att se honom. Frågan är om Kelvin kan skapa frågetecken i just Israels huvud och få honom att tvivla på sina attacker. För det är bara så som han kommer kunna vinna den här matchen, och jag tror att Israel är för smart för Kelvin när det kommer till den stående delen av MMA. Visst kan han börja använda sin brottning, men Kelvin är ju inte en naturlig mellanviktare. Han är inte den största, inte den starkaste, och därför kommer det att bli svårt att ta ner Israel gång på gång, vilket han kommer behöva göra om han ska vinna via den taktiken. Jag tror att Israel, precis som spelbolaget tror, kommer att vinna den här matchen, och jag tror att den kommer gå alla 5 ronder. Men jag nöjer mig med att tippa honom som rak segrare, vilket på Unibet ger 1,53 gånger pengarna. Det var allt för mig för den här gången, och glöm nu inte att gå in på mmabets.se om ni vill ta del av fler speltips, analyser eller andra MMA-relaterade nyheter. Du och jag, vi syns redan nästa vecka, och ha nu en trevlig tittning av UFC 236. Tja!